Så här installerar du Era300-väggfästet. Först kollar vi vad som finns i lådan. Två väggskruvar, två skruvlock, två plugg, en antivibrationsdyna, två högtalarfästeskruvar, en insexnyckel och ett väggfäste. Här är de verktyg som behövs för jobbet. Nu ska jag förklara hur man markerar och borrar på olika typer av väggar. Börja med att använda vattenpasset för att kontrollera väggfästets justering Markera sedan skruvhålen som förberedelse för borrning. Så här borrar du i en gipsskiva. Använd en borr till 8 mm gipsvägg med 35 mm borrdjup markerat med tejp. Borra sedan hålen. Stoppa vid det markerade djupet. Efter borrning, sätt i plugg för att stödja väggskruvarna. Nu går vi vidare till att borra i träregel plywood. Använd ett träborr på 4 mm med ett borrdjup på 45 mm markerat med en tejp. Börja borra hålen och stoppa vid den markerade djupet. Du behöver inga plugg för detta. Träreglarna kommer att fungera som stöd för väggskruvarna. Till sist, så här borrar du i en betongvägg. För detta använder vi en 8 mm murborr med 35 mm borrdjup Borra väggen till den markerade djupet. Och precis som med gipsväggen måste vi sätta in plugg för att stödja väggskruvarna. Nu går vi vidare med att fästa högtalaren på väggfästet i upprätt läge. Börja med att placera strömkabeln på plats. Fäst sedan väggfästet med de medföljande väggskruvarna. Täck sedan skruvarna med de medföljande skruvkåpor Placera sedan Antikvibrationspad på väggfästet. Fäst högtalaren till strömkabeln. Placera den sidan på högtalarfästet. Lås slutligen högtalaren på plats med den medföljande högtalarskruven. Du kan också installera väggfästet upp och ner. Så här gör du. Börja med att säkra väggfästet upp och ner med de medföljande väggskruvarna. Täck sedan skruvarna med de medföljande skruvlocken Koppla sedan högtalaren till strömkabeln. Placera den sedan upp och ner på väggfästet. Efter det fäster du högtalaren på plats med den medföljande skruven och du är klar.